Ja, hej och välkomna igen då. Det här blir bara en kort liten uppmaning till egentligen alla myntklubbar. Och då är det så här att jag nu precis från tryckeriet har fått den nya 48-sidiga uppdaterade foldern då, Rome the Legacy, som jag nu delar ut. Från och med nu kommer jag dela ut på alla myntmässor helt gratis då. Och den här innehåller då alla uppdaterade illustrationer, texter och så vidare då va. Och 48 sidor då, så det är en hel tidning nu. Och den här vill jag också uppmana då, och en del har redan gjort det här, men jag vill liksom slå ett slag för saken då. Alla myntklubbar runt om i landet kan ju då förslagsvis rekvirera den här helt kostnadsfritt för sina medlemmar. 10x, 20x, 30x, 50x, 100x, spelar ingen roll. Ni får så många exemplar ni vill av den här tidningen helt gratis. Det enda ni behöver betala för, det är frakten. Och frakten beror ju lite grann på hur många ni beställer. Men säg att ni beställer 20-30 stycken, så kanske frakten är en hundring eller något sånt där. 100-150 kronor med en ballage då. Så att, och det här är ju någonting som ni kan utnyttja då. Mitt hårda arbete som jag gladeligen dela med mig av helt kostnadsfritt. För syftet med det här arbetet som jag gör då är ju att sprida, inspirera och intressera redan etablerade samlare, men också att gå utanför myntsamlarområdet då. Och som jag alltid säger då, den här foldern då med alla de här texterna då som jag har skrivit innehåller ju då en helt ny typ av illustrationer som vignerar då med hur de antika monumenten såg ut då under antiktid. De var inte vita som många tror och har trott under lång tid, utan de var färglagda då, vilket man då har kunnat konstatera. Ja, det har man ju sett på statyerna för all del också. Man har sett rester av färgpigment och så vidare, va? Men man har bortsett ifrån det här. Man har följt de antika under renässansen då, när de stora konstnärerna började hugga nya marmorstatyer, så gjordes de i vit marmor. Och allt sedan 1500-1600-talet då, så har den förhärskande uppfattningen varit att även de antika statyerna var vita. Men så är alltså inte fallet. Och jag kommer nu finnas på Linköpings myntklubbs, alltså Schillingbankos myntklubb då i Linköping, eller närmare Mjölby då, i helgen. För er som kommer dit, och det kan ju också vara ett skäl för er som då kommer dit, så får ni givetvis så många ni önskar. 1, 2, 3, 4, 5 exemplar. Ni får ta ett valfritt antal exemplar av den här tidningen. Och det ni ska göra då med den här tidningen, givetvis kan ni ta ett exemplar till er själv då, men ni ska också ta ett eller flera exemplar som ni delar ut till dem som ni vill intressera för den här fantastiska, fascinerande hobbyn då, att samla mynt. För det är den stora drivkraften med det här arbetet jag gör. Jag lägger ner ett stort arbete, oändligt antal timmar då på mitt författarskap och forskning och alltså resor, dokumentation och för all del också en god del pengar. De här foldrarna till exempel är ju helt självfinansierade, inte en enda krona i bidrag från någon stiftelse, utan jag betalar allting själv, inklusive då resor och sånt va. Så att det här är inte ett ideellt arbete på det viset att jag gör det här bara för att jag är en sån god människa, utan jag jobbar långsiktigt för att expandera och utveckla marknaden. Och det här långsiktiga arbetet kommer naturligtvis att betala sig långsiktigt, för att jag är ju då mynthandlare och vill vara verksam i en bra marknad även när jag blir ännu lite äldre då va. Som jag brukar säga, hjälp mig, hjälpa er, hjälpa marknaden då genom att sprida trycksaker, information till era samlarvänner, men också till dem utanför klubben som ni vill intressera då. Kontakta mig, ni får beställa hur många ni vill. Jag har fått precis drygt 6000 exemplar här nu på ett pall på morgonen, och de här ska gödslas ut då
en del i Sverige men en god del också internationellt då. Och då på allmän begäran så ska jag avsluta det här. Gizmo, kom, vi ska få med i bild. Kom, oj, kanske det är lite sur. Nu ligger och sågar här. Och då på allmän begäran då, den min lilla dvärgpinscher då som ofta är med och snarkar och snörvlar i bakgrunden då när hon ligger och sover. Okej, okay. Så närmast då ligger myntmässan nu på lördag. Öppet 10 till 15, 16. Och jag har lagt adressen i den föregående videon då. Okej, okay. Så på återseende. Ha det bra, hej! Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!